här var svenskar. Här kommer skyttekungen. Ska du också vara här? Ja, vad trevligt. Största som är här. Kom igen nu gubbar, nu kör vi. Välkommen till dagens lucka i julkalendern. Idag är det den 23 december och imorgon är det julafton. Och idag sitter vi på Taverna Brillo, och när vi sitter på Taverna Brillo, vad gör vi då? Jo, summerar årets fotbollssäsong för killarna. Och dagens gäster är Mange Eriksson och Une Larsson. Två legendarer kan vi ju kalla dem. Så bygger vi deras självförtroende lite grann. Men innan vi börjar snacka med dem så ska vi visa en bild här. Och det här är faktiskt lite kul. Och den här bilden är då från 1892. Och det är precis det här området som vi sitter i nu. Och det är alltså året efter Djurgården har grundats. Och vi ser Hotel Anglais. Så såg det ut då. Och sedan så ser vi precis här ungefär ligger Brillo. Men då fanns ju inte Brillo. Men skön bild, och vi gillar ju historia här i julkalendern, kanske ni har noterat. Och så en intressant detalj till som jag nästan glömde. Brillo betyder solstråle på italienska, och ibland betyder det också salongsberusad. Och det är vi inte nu, för det är man inte mitt på dagen, förstår ni. Mange, vilken härlig säsong det blev för dig, trots att vi inte riktigt nådde fram till guldet. En väldigt, väldigt bra säsong och rolig säsong där jag tror att alla vi djurgårdare hade önskat och hoppats på mer än vad vi kanske fick. Men i slutändan så tror jag man kommer summera det här som en väldigt, väldigt bra fotbollssäsong för Djurgården 2021. Innan vi bollar in Une i samtalet, han får sitta i frysboxen ett litet tag till, så får Mange kommentera sina priser som han har fått i år. Väldigt glad, stolt och hedrad över alla priser jag fått. Och det priset som kanske når mig mest är Järnkaminernas pris, årets Järnkamin. Det tycker jag, jag värderar det väldigt, väldigt högt, så det tackar jag enormt mycket för. Jag vet att vi är en trupp full av Järnkaminer, så att vinna det bland dem värmde mig extremt, extremt mycket. Så det tackar jag enormt mycket för. Ja, du blev ju faktiskt allsvenskan MVP, Most Valuable Player, och allsvenskans bästa mittfältare. Du är lite för blygsam här, men det är ju vi djurgårdare ibland, för vi vet att vi är bäst. Men nu är det dags för Une, han är ju en veteran i julkalendern. Han har varit med så många gånger så jag nästan tappat räkningen. Och jag tror det här är en av de största grejerna i ditt liv, Une, eller? Jag behöver inga priser, det här att vara med i julkalendern. Det är det finaste priset man kan få. Största som har hänt mig. Men om vi ska prata lite säsong. Så ja, det är klart att man grämer sig lite fortfarande. Så här tidigt efter säsongen. Men ger man det lite tid så kanske man kommer landa i att det var bra att vi nådde Europaplatserna. Och kul att se att det var så många unga spelare som tog stora kliv. Och det är något som glädjer mig. Ja, du fick ju ta hand om en ny mittbackskollega, Jalle. Julle tar hand om Jalle, som någon sa. Nej, men jättekul att se att Jalle har utvecklats så mycket under året. Det har varit ett solidt arbete där bak i hela backen egentligen. Men det är klart det är extra kul att se en sån kille som kanske kommer från en lite mer oprövad miljö och se han axlar det så bra som han har gjort i en stor miljö. Ja, dags att gå igenom säsongen, och det börjar ju bra. En enormt bra start på säsongen med 4 raka segrar, där Malmö-matchen kanske ligger närmast om hjärtat, och att Berka fick göra 2 mål. Det enda vi saknade den matchen var er djurgårdare på plats, men ni kom sen. Ja, men det är väldigt mycket bollinnehav i så fall som finns på Malmö FFs egen planhalva för den del bollinnehav som MFF har lyckats ha. Och här kommer läget för Bergkrok. Bergkrok kommer in och gör mål! Där är Djurgårdens 1-0 ifrån Niklas Bergkrok. Bergkrok. Ja, det är mål för Djurgården. Det är mål. Och Malmö-spelarna hojtar för en hög spark, men det är 2-0 Djurgården. Ja, det är Vittry. Aslak Vittry.
Bergkrot igen, Bergkrot på språng igen mot Ahmedhodzic som gör det bra. Och så tappar han fästet Ahmedhodzic och Bergkrot tar med sig Holmberg i mitten och skjuter själv i mål. Det är 3-0 Djurgården och det är Niklas Bergkrots andra mål. Ja, spettekakorna blev smulade som det stod i en tidning. Une, vilken är din favoritmatch? Ja, om jag ska välja en match från året utöver Malmö-matcherna som kommer högt upp på den här listan så är det väl Hammarby hemma kanske. Där min gode kollega lyckades peta in en boll. Nej, men det var fantastiskt att få vinna ett derby med så stora siffror och med bara massa djurgårdare på plats också. Det var fantastiskt. Ja, Bojanic lyckas inte täcka ut den här bollen och så faller Kinopia och nu kommer straffen för Djurgården. Eriksson mot Ostedts. Eriksson för kvittering. Han tar den Ostedt och returen! I mål! 1-1! Lindell och Eriksson. Mot bortre. Här är han nu och nu kommer det! Nu kommer det! 2-1 Djurgården! Hjalmar Ekdal! Till Eriksson. Eriksson förbi flera Hammarby-spelare och in i boxen kommer han. Och här är Asoro med chansen för 3-1 för Djurgården! Chilufya, svårhanterad för Bayern försvaret och här kommer 4-1. Åh, vilka härliga och mysiga bilder. Mange, du vann ju assistligan. Det är ju en fin titel, alltså i hela Allsvenskan. Ja, ett väldigt roligt pris att få. Och med såna här underbara grabbar runt omkring sig så är det ganska enkelt att vinna den ligan. Min favorit är den till Berka mot Mjällby borta med högertassen dessutom. Holmberg. Asoro. Och nytt försök och så kommer målet precis före paus och det är Niklas Bergkrot som nickar in målet för Djurgården och får fira framför fansen. Bergkrot tillbaka i startelvan, tillbaka som målskytt. Djurgården leder. Än en gång visar sig vara den som ska öppna motståndarnas försvar. En gånger om i det här fallet. Ett inlägg, men sedan tillbaka från Asoro och väldigt bra, men den här kvaliteten. Den kvaliteten. Bort, bara över huvudet på bortre mittback och utdelningen finns där på plats. Det är ett strålande fint fotbollsmål och... Ja, men Une då, får inte han några priser? Jo, han får bästa kamrat förstås. Jo, det kunde han faktiskt få om vi nu hade sådana priser. Men Une är unik tillsammans med några andra djurgårdare i Djurgårdens historia. Och vet du vad det är, Une? Med lite hjälp av min gode vän Pelle här så har jag förstått att jag är svensk mästare, har cupguld och att jag har slagit både Hammarby och AIK i serien och cupen. Och det är väl någonting jag delar med några andra i laget, men det är en fin merit. Ja, Une, vilken meritlista! Du har vunnit allt som man kan vinna som blårand. Ja, säsongen avslutades bra. Vi låg ju lite i brygga inför den sista omgången och höll på att tappa Europaplatsen. Men vi gjorde en fin insats borta mot Häcken och ett snyggt mål av min gode vän Mange. Ja, väldigt, väldigt skönt att klara Europa. Framförallt med tanke på hur sista matcherna gick. Och väldigt, väldigt skönt att få göra ett mål. Ett solomål. Vilken tekniker! Här är Chilufya. Till Eriksson. Magnus Eriksson kan ta in bollen och avlossa vänster. Hur långt kommer han? Magnus Eriksson i mål! För Djurgården. 1-0 i den 12:e minuten. Lagkaptenen Magnus Eriksson gör sitt femte mål för säsongen. Och ger Kim Bergstrand och Thomas Lagerlöf lite andrum där på bänken. Ja, Magnus, du är ju faktiskt ganska teknisk.
Och vilken härlig förmiddag det har varit här på Brillo. Mysigt att sitta och småsnacka med killarna. Mycket skratt har det varit, förstår ni, där hemma. Vi har fått klippa ganska mycket. Ja, så är det. Men glöm inte bort nu att det är julafton imorgon. Och så avslutar vi med ett fint och härligt 1, 2, 3 Diffen! Ja, det var en väldigt rolig titel. En silversko hade jag kunnat tänka mig ta hem. Man blir som man umgås. Du är något som Pelle. Det hade varit mycket trevligt att få en silversko. Jag kommer aldrig få till den här tagningen. Okay, ja. Var det själv nu? Okej. Vilken tekniker... Ja, det är ju skitbra ju. Man får bjuda på så här. Mange Kotschack.